20 minuters spel. Och schweizarna reagerar direkt på Axel Holmström. Och Kempe hjälper till. Och det kommer att bli en schweizisk utvisning. För domaren drog upp armen direkt när Holmström fick sin smäll. Och ja, det är Timo Meyer faktiskt som kommer in och trycker Axel Holmström när han redan står neråt. Och inte riktigt upp blicken uppåt där. Så att faktiskt han som kommer in som tredje gubbe där. Tror du att det är medvetet så att de försöker att provocera svenskarna? Nej, man vill säkert gå hårt på kropp. Det är ju att man går hårt på Axel Holmström, William Nylander och de här som är... Han står redan där, kommer han in när redan en mot en situation, och det är det som startar bråket. Där kommer Meyers tackling som renderar i en 2 minuters utvisning, crosscheckingen. Ja, vi lämnar i...